med den religionen. Ja. Och jag har känt mig som en troende person. Men sen när jag kommit hit så har jag också umgås med många kristna och lärt mig mycket av den kristendomen. Och jag ser inget fel i det. Men jag kan inte släppa det som jag har i bakgrunden. Och samtidigt jag tror på det nya. Ja. Och huvudsaken för mig är att jag tror på Gud. Och det har jag alltid gjort. Och jag har alltid fått hjälp och jag har alltid fått mitt liv räddat. Och din svåra situationer. Ja, vad är ditt problem? Jag menar alltså, kan man tro på två religioner samtidigt? Är det tillåtet? Jag menar alltså, inte förbjudet, men menar, är det något sån här rimligt? Ja, det tycker jag det kan finnas en rimlighet i alla fall i vissa lägen. För du vet, i alla religioner finns det ett ärligt sökande efter Gud. Och sen så finns det olika sätt att komma fram dit. Och där skiljer vi oss åt. Men i grund och botten så tror jag att det är samma Gud och samma mening som vi är ute och letar efter. Precis. Så jag tror att du ska inte, det är fel att förtrycka och ta bort ditt ursprungliga arv. Nej, det måste du så att säga bejaka, va? Och samtidigt så kan du kanske hitta fina saker i kristendomen då. Precis. Som du kan ta till dig. Men det som jag får ibland problem med, det är alltså när man blir tillfrågad, alltså man blir frågad vad man har för religion, då vet man inte vad man ska svara. Nej. Det är det jag menar. Då kan du säga som du gjorde till mig, att du tror på Gud och det räcker länge det. Bra. Det tycker jag. Tack så mycket. Lycka till med det. Då. Tack så mycket. Hej då. Tack. Då har vi ytterligare ett samtal? Nej, det har vi inte, utan då är det så här att jag tänkte säga att när man läser Bibeln, det har kommit fram flera gånger, så är det lätt att man tror att Bibeln ska läsas på ett och samma sätt rakt igenom. Man måste minnas att Bibeln, den har faktiskt 66 olika böcker. Och den är ungefär som en karta. Man kan komma till olika platser och då måste man ställa lite olika frågor för att få det riktiga svaret. Vi får prata mer om det här imorgon. Och du kan, det är inte imorgon utan på söndag kan du ringa då vi har programmet igen. Men kom ihåg alla ni som inte har kommit fram ikväll att vem du än är och var du än är och hur du än har det, så är du ändå djupast sedd, känd och älskad utav Gud. På natt från en präst i natten. Robert Aschberg är tillbaka och här är Fritt i rutan ikväll imorgon klockan 21. Missa inte det. Och vi ser till att ni inte missar mer av er nattsömn genom att säga godnatt.